Klubb TV presenteras i samarbete med One Partner Group, rekrytering och bemanning, Riks FM, John Scotts och SKAB. Ja, Leo 1-1 mot Västerås. Hur går tankarna så här efter matchen? Nej, vi är lite besvikna. Vi gjorde en riktigt bra match tycker jag. Många målchanser, men tyvärr idag gick det inte in. Så ja, det är lite besviken. 1-1 hemma. Ännu inte en seger på hemmaplan om man ska säga. Varför tror du det blir så? Nej, ja, det är inte någonting konstigt. Vi ska bara fortsätta jobba. Jag tycker vi visar det idag. Vi gör en riktigt bra match. Men det var bara målet som saknas. Vi missar många målchanser, men helt enkelt tyvärr idag fick vi inte in det. Kändes som du kom igenom väldigt mycket på kanterna där. Hur ser du på din egna insats? Det är okej. Okay. Första halvlek tycker jag det var bra, men sen jag hade lite problem i andra halvlek med min axel. Jag skadade den, så ja, jag försökte göra så gott jag kan. Mjällby på söndag, 3 poäng då kanske? Ja, det hoppas jag. Vi måste gå för 3 poäng. Vi hoppas vi gör en riktigt bra match där också och hoppas vi får med oss 3 poäng. Tack så mycket. Tack.